Psych. How's it feel being on bottom, bitch? Okay, I fought the bottom flag. Oh! Om jeg skjøt kula bort til deg. Nei, jeg sprengt nesten ikke, jeg skjøt den i bakken. Oh, jeg skjøt kula! Nei, jeg bouncer tilbake. Nei! Ha deg vekk! Ha deg vekk, ditt Ow. Ow. Alright, let's be red though. Ja! What the fuck? Nei, nei! Kom opp, du!
Oj, vad det är så jävla bra. Oj, nej. Inte mig. Hey. Vad är klappen med att ni med fel fyrs då, ej? Ej. Jag kan ju också se lite. Fan. Jävla slänger. Nej, kung pistolen tog massa. Kung pistolen tog massa. Men det hänger sig fast då. Spiderman! The hangman. Oh, fuck. The fuck? Plus, hängde han ut och så bara fick ju lasern rätt i håret. Tiltan, Kim får lasa svärdet, varsågod. Oj då. Good luck. How you not dead boy? I'm alive. Oh. Pause. Ah! Oh, det är kul! Kan man inte rita vapen bara ligga uppe där? Det är ju ingenting, jag bara skulle... NEJ! Nasa, varför vinner du alltid dig? Oh my friends are dead. You're the edge.